Oh, men vad mycket saker du har. Ja, det är ju maskinerna. Ja. Och det är en boll som har ramlat. Men att du vet att du har så många handbollar, det visste inte farmor. Adam. Ja, det är det. Och in med hand. Ja, oh, men Ben kan ha mycket grejer. Ja, visst har han det. Jag vet inte vad han har varit och... Pappa, nästa gång. Ja, men det kan jag ta med detta till om jag ska... Ja, nej, inte helt. En del, Adam. Ja, jag kan ta med den. Jo, stockarna och handbollarna gillar jag. Jag tar med den. Och den, och den. Och handbollarna, tycker jag. Och släpet, den silagen. Får jag låna huvudvändaren där? Han har ju små handbollar med, Bengt. Det är borta, är inte det handboll? Det är en silage. En silage? Ja. Det där är stenar, stora och starka stenar. Ja. De ligger här ute. De ligger de här. Ja. Det jogar jag. Men det var ju mycket. Det var ju jättemycket. Kan du filma? Ja, men det gör jag. Jag tycker det var så... Alltså, faktiskt... Kan du filma mig också lite grann? Jag trodde att du hade så många fina saker. Så stora handbollar och det. Och det är ju en jättefin skördetröska. Måste jag säga. Var det inte fin blod då? Han hade en handboll till. Ja. Ja, du behöver nog plocka om lite så du har olika i olika, för vi har någon putter till sen du kan. Ja. Kör på, behöver den inte åt med överlass. Du. Det kan jag göra utan att ramla. Ja, men alltså. Där är den där farliga tjuren med. Som jag inte är så förtjust i. Ja, men du, det är strömstaket där, mamma. Du? Så ifall jag springer ut och får den ström. Ja, det är bra, för annars vet du katsingen. Ja, du, den kan få ström i sig. Det får jag hoppas, men får om den närmar sig mig. Men det får den, så det går att vara en. Då ska jag in den här nu. Kolla hornen. Får ja, dom. Går hornen med då? Amen, Ben. Du är ju för. Men farfar. Den är inte kul. Han kör pajl. Amen, Adam, säg till han. Han kör pajl. Farfar, du får inte köra på den. Den var rolig, den. Farfar, du får inte köra på... Ja, låt sitta på tv och kör pajl. Då kör de över och in då. Farfar, du får inte köra på traktorerna. Nej, men vilken rolig ändå. Det stod så den med bakändan. Hur ser jag den? Vill du se när jag kör den? Ja, tack. Titta här, pappa. Nej, han är kriminalarbetare. Ja. Det fick ju spel ju. Så hoppar de ju. Nej, det är inte. Men nu är det så här att nu ska ni plocka samman, för sen ska vi köra och ska vi plocka ut och sen ska vi köra mot Fjälkinge och de ska båda. Han ska båda de små benen. Nu får vi leka. Ja, ska... ni får inte leka med mig. Nej, nu är det färdigt då. Vet du vad klockan är, Adam? Ja, vi kör färdigt hela dagen. Jag får nu leka dig. Jo, lille man. Ja? Du ska ju titta på DVD med lite, va? Ja, det